städa, göra rent, göra fint. Men ser det bra ut? Thank you.
igen från de döda. Vi ser på hennes händer och fötter. Det är Alfa, Ankan och ingen annan. En ande har inte kött och ben. Och det kan vi se att hon har. Alfa, Ankan. Uppstånden igen ifrån de döda.
Skål. Skål. Skål på er. Sannoliken. Sannoliken. Sann. Sannerligen. Ja, sannerligen. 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 Sannoliken. Nu kan jag känna lite så här att det vore lite skönt med någon slags underhållning. Vadå liksom? Thank you.
Thank you.